läge då för Akropolis som sätter fart här genom Niklas Lindqvist. Lindqvist med ett inlägg och där är Sosse! Och då är det 1-0 Akropolis. Och det är två tidigare Hammarby-spelare som ligger bakom målet. Sosse gör mål mot Hammarby igen. Men firar inte målet, han håller igen rejält. Och det är inte första gången som Sosse gör mål. Och sin gamla klubb har ju gjort det tidigare med Väsby. Andersen ut mot Sävarsson. Inlägg Sävarsson och Harry Bengtsson! Och vilket tjusigt kvitteringsmål. Leo Bengtsson sticker fram skallen. Och nickar in 1-1 för Hammarby. Fin första halvtimme ikväll ifrån Leo Bengtsson. Den inledningen på matchen kröner han med det här målet. Sävarsson med inlägg. Bengtsson med praktik. 1-1 på Grimsta. Paulsen spelar bollen vidare här mot Lindqvist. Lindqvist för Akropolis! Och boll i virket! Och Kostasen! Det är mer hårt än precis det från greken. Andersen upp mot Tankovic och då är det 2-1 Hammarby. Den här gången är en onside, Muammar Tankovic. Och då kommer också ledningsmål för Bayern. Och Tankovic, första mål i Hammarby-tröjan. Sommarvärvningen från holländska AZ. Och fint mål igen ifrån Hammarby. En fin liten lyftning som Tankovic möter på volley. Hamad. Svensson är onside. Väldigt ensam till en början. Svensson för Hammarby. Svensson i mål! Det är 3-1 Bayern. Och då ska det här vara avgjort. Viljensats ifrån Sander Svensson som springer ifrån en högt liggande backlinje i Akropolis och bombar in sitt första Bayern-mål. Tidigare Molde-spelaren gör så här. Han har alltså inte vinkat för offside. Svensson kommer loss. Han hade inte så mycket till passningsalternativ, valde att skjuta själv. Helt riktigt val med tanke på det avslut han bjuder Hammarby-supportarna på här. 3-1 Hammarby.